Hej vänner, välkomna hit. Idag ska vi träna yoga för höfter och nedre delen av rygg. Mitt namn är Carl, jobbar på Folkhälsoförmedlingen som coach och hälsoexpert. Börja med att jobba med djupandningen. När djupandningen är på så sätt att du har längre utandning än inandning, så visar forskning faktiskt att du kan ta kontrollen över stressen, den negativa stressen. När utandningen är längre än inandningen, så stimulerar du vagusnerven nämligen. Och på så sätt kan du ta kontrollen över den negativa stressen. Fantastiskt, eller hur? Så vi har själva på Folkhälsoförmedlingen arbetat fram en andningsteknik som är forskningsbaserad, som går ut på att du andas in under 5 sekunder, håller luften kvar i 5 sekunder och andas ut under 7-10 sekunder. Den tekniken får du gärna tillämpa under hela passet. Så nu kan vi börja, tycker jag. Börja med att mjuka upp kroppen. Börja med nacken då. Djupandas samtidigt. Använd kroppens eget verktyg för andning, näsan. Stäng munnen. Jag kan ju dessvärre inte stänga munnen. Jag behöver prata konstant. Jag ska försöka prata så lite som möjligt under passet. Så jag får också förena nytta med nöje. Axlarna. Okej. Vi lägger oss på rygg. Dra in benen. Som sagt, det finns inget rätt eller fel. Anpassa din träning till dig själv och din kropp. Lyssna på din kropp. Vi är alla olika och alla är bra, unika och fantastiska. Ingen är bättre än någon annan och ingen är sämre än någon annan. Krama om dina ben. Och dra ihop kroppen och gå tillbaka. Och en gång till. Och tillbaka. Andas in på 5. Håll kvar andan under 5 sekunder. Andas ut under 7-10 sekunder. Andas in. Håll kvar. Och andas ut. Jättebra. Lägg ner fötterna. Rak i kroppen. Lägg dig så att ryggen nuddar mattan. Kom fram, justera kroppen så ryggen nuddar mattan ordentligt. Händerna på mattan. Och så mjukar vi upp lite försiktigt. Upp. Och stanna kvar. Och ner. Upp. Stanna kvar. Och ner. Glöm inte andningen. Andas in på 5. Upp. Och ner. Upp. Stanna kvar.
och ner. Jättebra. Lägg höger ben över vänster ben och mjuka upp lite försiktigt. Ha koll på andningen. Längre utandning än inandning så att din kropp får komma till ro. Hitta balansen. Närvaro i nuet. Vi tillämpar mindfulness. Och in här och ta tag i benet och dra försiktigt i din egen takt fram och tillbaka. Mjuka rörelser. Mitt ben. Vänster över. Mjuka upp. Ta tag i benet och dra försiktigt bakåt i din egen takt. Anpassa träningen till din egen nivå. Ha inte bråttom. Varje dag, i varje stund, blir du något lite bättre. Djupandas. Lägg tillbaks bena. Jobba in lite. Få igång blodcirkulationen. Höger upp igen. Denna gång lyfter vi upp baken. Ett. Och ner. Andas in på fem och upp. Stanna kvar. Och släpp ut luften. Andas in på fem. Upp. Håll kvar luften. Och ut. Andas in på fem, upp. Håll kvar luften. Och andas ut. Byter vi ben. Jobba in lite. Andas in på fem, upp. Håll kvar. Och ner. Andas in, upp. Håll kvar. Och ner. Fyll upp magbuken med luft, ordentligt med luft när du går upp. Upp. Stanna kvar.
och ner. Upp. Stanna kvar. Och ner. Jättefint. Lägg båda benen bredvid varandra. Jobba in lite. Så. Lägg ena benet över det andra. Vik så här. Och så kommer du upp så mycket du kan. Ha koll på andningen samtidigt. Och så byter vi ben. Över. Jättebra. Och upp. Fantastiskt. Vi är kvar. Jobba in lite. Få igång blodcirkulationen. Underbart. Lägg knäna på sidan. Och så kommer du upp lätt. Lägg händerna här och jobba mjukt fram. Så mycket du kan. Till ditt eget maxläge. Och stanna kvar där. Och sakta, sakta tillbaka. Och en gång till. Andas in. Håll kvar luften. Och andas försiktigt ut. Andas in. Håll kvar. Andas försiktigt ut luften. Försök ta tag i. Nu går vi fram och försöker ta tag i så långt ni kommer. Så anpassa dig efter dig själv. Ett. Andas in luft. Håll kvar. Och andas ut. Andas in. Som sagt, behöver inte nå tårna om du liksom når vilken del av benet som möjligt, så det spelar ingen roll. Anpassa träningen efter dig själv. Jämför dig inte med andra. Du är unik och fantastisk precis som du är. Det är vi alla. Och andas in på fem. Håll kvar. Och andas ut. Jättebra. Lägger vi ena benet över, så här. På det här sättet. Krama om ditt ben och håll kvar.
Försök dra tillbaka det lite mer. Så här. Gå bakåt. Om det är möjligt. Stanna kvar där. Och tillbaka. Och så byter vi ben. Krama om benet. Och gå bakåt. Stanna kvar där. Tillbaka. Lägg ner benen, båda benen bredvid varandra. Ställ dig i den här positionen. Fingertopparna mot väggen. Och så kommer du upp långsamt. Och stanna kvar där. Och tillbaka. Upp. Stanna kvar. Och tillbaka. Upp på fem. Stanna kvar. Och tillbaka. Den här gången kom lite högre upp om det är möjligt. Så högt upp du kan så att det är nästan rakt. Och stanna kvar där. Och långsamt ner. En gång till. Och stanna kvar där. Räkna till fem. Långsamt. Håll kvar andan. Och långsamt tillbaka. Och en sista gång. Andas in på fem. Upp. Och långsamt tillbaka. Jättebra. Nu ligger vi på dig. Korsa benen om det är möjligt. Annars har de i det här läget. Om det är möjligt för dig så korsa dem så här. Och lägg dem på sidan. Och vrid på kroppen. Stanna kvar där och andas ut. Fyll buken med luft, ut på sidan under 5 sekunder. Håll kvar luften och andas ut. Ut på sidan. Och tillbaka. Och en gång till. Ut på sidan. Räkna långsamt till fem. Håll kvar luften. Och andas tillbaka. Byt ben. Andas in på fem och gå ut på sidan.
kvar. Och tillbaka. Andas in luft. Håll kvar. Och tillbaka. Så kör vi en gång till. Ner. Fyll in buken med luft. Och tillbaka. Fantastiskt. Sitta. Så här. Kryp fram. Håll kvar. Och tillbaka. Och fram. Håll kvar. Och tillbaka. Gå fram. Håll kvar. Och tillbaka. Det är bra. Vänder vi på oss. Stå på alla fyra. Jobba med rumpan. Stora svängar åt andra hållet. Kliv fram. Jättebra. Bakre benet. Dra in.
och jobba fram med rumpan, fram. Och tillbaka. Sträck ut benet och gå ner. Stanna kvar där. Och tillbaka biter vi ben. Stort steg fram. Bra. Stanna där. Fånga bakre foten. Så lägg ner och sträck fram främre benet och gå ner och stanna kvar där. Så här, nu vill jag att du lyfter ena benet och lägger den där och tillbaka. Vi kör på räkning 1, vartannat ben. Och tillbaka. Fyll upp buken med luft under 5 sekunder. 1. Håll kvar luften. Och andas ut. Ut. Andas in. 1. Håll kvar. Och andas ut. Andas in. Och tillbaka. Andas in. Håll kvar. Och tillbaka. Utfall. Gå ner. Sträck fram armarna. Och jobba fram rumpan. Fortsätt att pressa fram rumpan. Sätesmuskeln. Och stanna kvar där. Och så byter vi ben. Gå ner. Stanna kvar. Och jobba fram med sätesmuskeln. Pressa fram sätesmuskeln och stanna kvar där. Och byt ben. Andas in. Stanna kvar. Och pressa fram sätesmuskeln. Och en gång till. Kom igen. Gå ner. Sträck fram armarna. Pressa fram sätesmuskeln och håll andan. Byt ben. Gå ner. Och andas ut. Andas in. Stanna kvar. Pressa fram sätesmuskeln. Och tillbaka. Lägg någonting som är, kommer upp lite, liten höjning. Gör utfall. Lägg foten på. Stanna kvar. Och jobba fram sätesmuskeln. Och stanna kvar. Och tillbaka. Andas in.
stanna kvar och jobba fram sätesmuskeln. Och stanna kvar. Andas in. Fram. Och tillbaka, andas ut. Andas in. Stanna kvar. Och skjut fram sätesmuskeln så mycket som möjligt. Och stanna kvar. Och tillbaka. Andas in och gå fram. Och tillbaka. Och en sista gång. Fram, andas in. Stanna kvar. Pressa fram sätesmuskeln. Och tillbaka. Jättebra. Sätter vi oss ner igen. Korsa benen så här. Om det inte är möjligt så har de framför dig så här. Annars korsa dem så här. Och så gå bakåt på 5. Håll kvar på 5 och andas ut på 7-10 sekunder när du kommer tillbaka. Då gör vi så. 1. Håll kvar andan. Och andas ut. Andas in. Håll kvar. Och andas ut. Andas in. Och håll kvar. Och andas ut. Andas in. Och håll kvar. Och andas ut. Nu ska vi bara sitta ner på rumpan. Sitt ner på rumpan och pressa fram kroppen. Och stanna kvar en stund. Och andas. Var och en går ner som kroppen tillåter. Vi är alla olika som sagt. Det viktigaste är att vi gör någonting. Varje dag, varje stund blir vi alla något lite bättre. Vi föddes alla med potential och storhet. Hitta din potential och storhet. Och långsamt tillbaka. Så. Nästa ben. Korsa. Går vi ner på 5. Håll kvar. Och andas ut. Gå ner. Håll kvar. Och andas ut. Gå ner. Håll kvar. Och andas ut. Sätt dig ner på rumpan. Och pressa fram kroppen. Affirmera en stund i positiva, vänliga, kärleksfulla tankar till dig själv och till världen runt omkring dig. Upp försiktigt. Tillbaka.
få igång blodcirkulationen lite. Kan vara jobbigt att sitta still för länge. Jättebra. Lägg dig ner på rygg. Ta tag i fötterna och dra benen bakåt. Pressa ner. Upp. Och pressa ner igen. Så ta i fötterna, andas in på 5 och pressa ner. Håll kvar luften. Och pressa ut, andas ut. Andas in. Håll kvar luften. Och andas ut. Om möjligt, lägg ner knät där på sidan, ena benet, och andas ut. Andas in på 5 och dra ner knät och håll kvar och andas ut. Andas in. Håll kvar. Och andas ut. Samma sak på andra sidan. Andas in. Håll kvar. Och andas ut. Andas in. Håll kvar och andas ut. Andas in. Pressa ner. Håll kvar luften. Och andas ut. Ner med fötterna försiktigt. Trampa. Krama om dina ben, dra in dem och gör stora rörelser. Stora cirklar runt åt ena hållet. Och runt åt andra hållet. Lägg ner fötterna, trampa lite, lägg ena foten över. Och jobba ner, upp och ner. Byt fot. Lägg andra benet över där. Sträck ut benet och jobba upp och ner. Lägg benen på sidan. Det är ett lätt sätt att komma upp. Avslutningsvis tänkte jag meditera en stund i tankar, i tacksamhet
i det som är nu. Därefter rekommenderar jag en kall, sval, skön dusch.